Vänerns yta är 5650 kvadratkilometer. Det vill säga 5,65 miljarder kvadratmeter. En människa väger i genomsnitt 50 kilogram och har samma densitet som vatten, 1 kilogram per kubikdecimeter. Det innebär att en människa i genomsnitt har volymen 50 kubikdecimeter, det vill säga 0,050 kubikmeter. Jordens befolkning är cirka 7 miljarder. Och det innebär att befolkningens totala volym är 7 miljarder gånger 0,050 kubikmeter. Det vill säga 3,5 gånger 10 på 8 kubikmeter. Nu beräknar vi hur mycket vattennivån stiger. 3,5 gånger 10 på 8 kubikmeter dividerat med 5,65 gånger 10 på 9 kvadratmeter. Det blir ungefär 0,06 meter, det vill säga 6 centimeter. Så mycket stiger vattenytan i Vänern.